Ja, ni har en och en halv timme på er lite drygt innan man stänger. Tyst! Alltså, jag har bara typ 10 minuter kvar. Sticker jag? Då var det snart dags för start. Malin, Rosa, Rasmus och Lotta hade tränat på egen hand men även med skidlegendaren Johan Olsson inför en 90 km långa Vasaloppet. Hur kul ska det här bli? Superkul! På plats fanns även deltagarnas andra mentor, triatleten Annie Thorén. Där stod de inför sitt livs kanske tuffaste utmaning. Ska ditåt. Det var länge oklart om den skulle bli en start. För dagarna innan kändes det som att vintern var på väg att regna och blåsa bort. Efter flera veckors väntan och förväntan så är det äntligen vår tur. Nu är det bara att fokusera på loppet som gäller. Sitt, nu börjar de. Ja, då går starten! Ja! Lycka till nu allihopa! Det är det här vi har tränat för! Ja! Kroppen känns jättebra, så jag känner att jag har alla förutsättningar för att få en riktigt bra tid. Framförallt att komma in under 10 timmar. Okej gänget, låt er inte skrämmas. Det här är den värsta backen av dem alla. Klarar vi den? Så har vi gjort den värsta backen. Sen går det bara utför. Typ. Jag saxar uppför. Det är som strösocker i backen. Mycket strösocker. Från regn och blåst till en fantastisk dag ute längs myrarna. Solen sken och himlen var blå. Överallt fick man hejarop. Så det var inte bara solen som sken. Även deltagarna var vi gott mot. Ah, underbart! Nu är vi igång! Bra Rasmus! Det går ju som en dans det här! Ja, men det har ändå flyttat på tycker jag. Här borta ja. Så är det ju en ganska ordentlig nedförsbacke. Mm. Men alla har plogat. Ja. Mitt första tips nu är att du tar det väldigt lugnt. Ja, jag ska ta det väldigt lugnt. Om jag måste gå så går jag. Jag vill inte skada mig nu känner jag. Det är inte värt det. Och dessutom så kommer du ju till de kända Risbergsbackarna här snart. Ja. Och även där, var försiktig. Erfarna och tekniskt snabba skidåkare flög fram längs spåren som var väldigt isiga i sin karaktär. Men för många av de startande var föret snarare obehagligt. Utförsbackarna saknade spår. Så hade man inte tekniken var vurpor ett faktum. Och med tanke på vilken mild vinter vi har haft så var det tyvärr många där ute som inte hade fått tillräckligt med tid att finslipa på just tekniken. Farten gick ju ner till minimalt. Och det var ju bara liksom att stå på benen. Och när det är is och nedförsbackar, då blir det svårt. Nej, men det känns jäkligt långt kvar. Men nu behöver jag typ dela upp loppet eller någonting. Det var kul i början, nu är det inte roligt. Nej. Medan Malin hade skidat mer än hälften av loppet så var det desto kämpigare för de andra. Rasmus hade flåset och modet, men tyvärr inte den bästa av teknik. Rosa hade för någon månad sedan aldrig ens stått på skidor, men hon har sisu. Plötsligt var hon i kapp Rasmus och sen förbi. Och så hade vi Lotta, som aldrig hade skidat så långt som idag. Det
Här i Risberg så dras repet 13.45. Alltså kvart på. Nu är klockan 20, så jag börjar förbereda lite grann. Lotta visste att det såg mörkt ut, men valde ändå att skida vidare mot nästa kontroll. Det finns ju en anledning att de drar repe, och jag känner att det är nog bäst. Jag har då alltså åkt över 3 mil. Jag har åkt typ en tjejvasa. Och med tanke på min erfarenhet på skidor så är ju det mångdumpert det jag har åkt tidigare. Ja, tack för det den här gången. När jag kliver på bussen mot Mora så är jag ändå nöjd med min insats. Tyst! Jag behöver inte höra någon mer. Alltså, jag har bara typ 10 minuter kvar. Innan det här skulle stängas av, alltså på riktigt. Jag fattade för en timme sedan att nej, jag vet inte. Jag har inte tid. Fy fan! Sticker jag? När jag började närma mig Evertsberg så kände jag att det här kommer inte gå. Det gör ju ont på riktigt i både knä och höft bland annat. Det hade tagit ut sin rätt alla slag mot kroppen. Ta emot här redan. Om jag bara gör lite lätt så tar det emot. Och om jag böjer höften lite mer så är det helt kört. Så jag får nog gå till sjukvårdstältet och kolla upp det. Nej, men jag valde att bryta. Det kändes som det enda rätta valet just där. Jag har gjort mitt. Jag har tagit mig hit i alla fall och det känns bra. Jag får lyssna på kroppen. Excellent. Bra. Ja. Dina, väldigt tuffa. En tror jag förbi mig. Jag visste att Lotta hade brutit. Jag visste även att Rasmus hade tvingats att kliva av. Malin var framför mig. Så mycket visste jag. Men om hon skulle klara sitt mål under 10 timmar var högst oklart. Jag tänkte såklart också på Rosa, som jag visste var någonstans där ute och kämpade mot det omtalade rep. Va? Nej, de släpper inte. Det är slut nu. Nej, det är slut. Jag ville. Jag ville verkligen förbi. Jag kämpade så hårt. Du är så stark! Tack så mycket! Du är en kille! Gratis, Rosa! Du har vunnit så mycket! Du har kört över 8 timmar! Tänk alltså! Du är min hjälte, Rosa, på riktigt! Men jag trodde inte i min vildade fantasi att det skulle vara så här jobbigt att åka ett Vasalopp. När jag ser målet, då är det bara som att jag brister. Så jag blir så otroligt, otroligt stolt över mig själv. Jara!
blir så knäppt liksom. Jag har pluggat juridik, jag har massa högskolepoäng, jag har gjort så mycket i skolan, jag har varit liksom duktig flicka. Men det här var jag som hade gjort. Jag mådde så himla bra och var så stolt över mig själv. Känns det samma målgång? Berätta. Nej, det var så himla skönt det här, du anar inte. Fyra studenter med siktet inställt på att hitta en balans mellan träning och studier med hjälp av en svensk klassiker. Idag fick de smaka på det 90 km långa Vasaloppet. Rasmus gav allt, men fick ändå till slut bryta. Bortsett från rejäla blåmärken var han tack och lov okej. Precis som Rosa och Lotta, som utifrån sina förutsättningar även de gav allt. Men idag räckte det tyvärr inte ända fram. Fast Vasaloppet finns kvar även nästa år. Du är med. Jag är så stolt och glad över att få lära känna er. Ni har gjort en fantastisk insats idag, var och en av er. Hörrni, ska vi gå till Rasmus och ge honom lite pepp? Ja. Okej, vi gör det.